3254 eller 3257. Den nth derivatan till funktionen y är lika med f av x betecknas y upphöjt till parentes n. Finns ett uttryck för y nth om? Okej. Vi provar. Så har vi a där y är lika med y upphöjt till 2x. Så y prim första derivatan. Så har vi 2. I upphöjt till 2x. Så har vi i andra derivatan. Då har vi 2 multiplicerar med 2. I upphöjt till 2x. Så har vi tredje derivatan. Så har vi 2 multiplicerar med 2. Multiplicerar med 2. I upphöjt till 2x. Så ser ni kanske det. Så nte. Derivatan. Det måste vara 2 upphöjt till n i upphöjt till 2x. Därför att när vi har 3 här, då har vi 3 där. När vi har 2 där, då har vi 2 upphöjt till 2 där. När vi har 1 där, vi har bara 2 upphöjt till 1. Ja, ska vi titta på b? Ta en annan penna kanske. Så b. Ser inte min penna. Så b där. Oj, det är ingen penna. B. Så har jag i är lika med 1 dividerat med x. Eller i är lika med x upphöjt till negativ 1. Så har vi i prim då. Så har vi negativ 1. X upphöjt till negativ 1 minus 1. Om man förlänger den så i prim är lika med negativ 1 multiplicera med 1x betyder den. Den här har vi. Negativ 1x. X upphöjt till negativ 2. Okej. I bis så har vi negativ 1 multiplicera med om vi går härifrån då multiplicera med 1 multiplicera med negativ 2. X upphöjt till negativ 2 minus 1. Vi fortsätter. Tredje derivatan. Så har vi negativ 1 multiplicerar med 1 multiplicerar med negativ 2 multiplicerar med negativ 3 den här gången. X upphöjt till negativ 3. Den här är negativ 3 minus 1. Vi fortsätter tills vi ser mönster. Fjärde derivatan, då har vi negativ 1 multiplicerar med 1 multiplicerar med negativ 2 multiplicerar med negativ 3 multiplicerar med negativ 4. X upphöjt till negativ 4 minus 1. Jag tror vi ser redan där. Men vi får se. Vi tar en till. Femte derivatan. Så har vi negativ 1 multiplicerar med 1 multiplicerar med negativ 2 multiplicerar med negativ 3 multiplicerar med negativ 4 multiplicerar med negativ 5. X upphöjt till negativ 5 minus 1. Jag skriver bara lite den här så att det blir lite plats här. Jag skriver här. Är lika med negativ 1 multiplicerar med 1. X upphöjt till negativ 2. Okej. Så om jag förenklar den här. Så har jag. I den här har jag 2 negativ. Så har jag negativ 1 multiplicerar med negativ 1. Hoppas att ni ser den. Jag har en negativ där. Eller ett negativ där och ett negativ där. Multiplicera med 1, multiplicera med 2. X upphöjt till negativ 3. I den här så har jag 3 negativ. Så har jag negativ 1. Multiplicera med negativ 1 igen. Multiplicera med negativ 1 igen. Är lika med. Nej, inte lika med. Förlåt.
multiplicerar med x upphöjt till negativ 4. Så om jag förenklar den här då. Den här. Så har jag negativ 1 upphöjt till 1. Multiplicerar med 1 multiplicerar med 2. X upphöjt till negativ 2. Här så har jag negativ 1 upphöjt till 2. Multiplicerar med 1 multiplicerar med 2. X upphöjt till negativ 3. Och den här har jag negativ 1 upphöjt till 3. Multiplicerar med 1 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3. X upphöjt till negativ 4. Och den här, om vi följer den här mönstret så har vi negativ 1 upphöjt till 4. Därför vi har 1, 2, 3, 4 negativa. Multiplicerar med 1, multiplicerar med 2, multiplicerar med 3, multiplicerar med 4. X upphöjt till negativ 5. Vi fortsätter med den här också. Så har vi negativ 1 upphöjt till 5. Därför att vi har 1, 2, 3, 4, 5. Multiplicerar med 1, multiplicerar med 2, multiplicerar med 3, multiplicerar med 4, multiplicerar med 5. X upphöjt till negativ 6. Nu ska vi titta på nt-derivatan då. Nt-derivatan. Vi skulle ha negativ 1. När vi har 5 här, femte derivatan, så har vi i negativ 1 har vi 5 också. Så om vi har en här, vi måste ha en där också. Och sen det kommer 1 multiplicerar med 2, multiplicerar med 3, multiplicerar med 4, multiplicerar med en minus 1, multiplicerar med en. Som ni ser där. Det fortsätter bara. Okej? X upphöjt till negativ n minus 1. Därför att när vi har 5, 5 till derivatan, vår exponent för x är negativ 6. Den här kunde jag acceptera redan. Därför att ni går i matte 3b ja, och 3b cvux. Om du går i, jag vet inte om du går i matte 3c, jag har inte undervisat matte 2c och matte 3c innan. Men 2c har man inte gått igenom en faktorial. Googla på den. En faktorial betyder, så, en faktorial betyder att du ska multiplicera 1, multiplicera med 2, multiplicera med 3, multiplicera med 4, multiplicera med 5. Multiplicera med n minus 1, multiplicera med n. Det betyder den. Så till exempel, jag har 5 faktorial. Jag skulle använda 1 multiplicera med 2, multiplicera med 3, multiplicera med 4, multiplicera med 5. Så skulle jag göra. Det är faktorial, hoppas att ni förstår nu. 1 multiplicera med 2, multiplicera med 3, multiplicera med 4, multiplicera med 5, 6, 7, 8, 9 och sen 10. Den skulle sluta med en hela tiden. Men som sagt, ni har inte gått igenom en faktorial redan. Jag skulle kunna acceptera den här n-faktorial på det här sättet. Men i er bok står här. Negativ 1 upphöjt till n. Multiplicerar med n faktorial. Multiplicerar med x upphöjt till negativ n minus 1. Alltså, eller negativ har de faktoriserat till och med. Men det är okej. På det här sättet också. Att skriva på det här sättet. Men jag skulle inte tvinga er att skriva på det här sättet. Men här går det bra att skriva. Mm?